Nationalsångerna där, vi gör oss redo för match i och med Whitecaps med kanadensiska flaggor på magen, så det är lätt att känna igen vilket lag som är vilket i den här matchen onekligen, och matchen är igång. Hos Bildal. Då där som sagt bara ska finnas ett litet hål på utsidan av höger inneback för att... Här på just den här bilden så ser man ju oerhört tydligt var ytorna finns. Han har inte lyckats riktigt med det, och kan svenska slaget stått rätt nu då kanske. Få bra känsla av domaren att låta spelet gå vidare också när såg att de... Ja, lite snällt, men den tar man ju gärna. De får summera sin vecka också med sitt lag, och så Peter Gerhardsson och Jesper Jansson som leder på moset. Alla offensiva krafter som finns. När de fick ta på bollen den gången, Jones kom ändå loss. Det är ett steg framåt också. Kashima kunde kvar nu av den första halvleken på Gothia Arena. Det är det fullständiga namnet på klubben. 2-0 alltså, och ja, det började ganska tungt för svenskorna. Vancouver tog ledningen tidigt, och det var en spelare som vi... fram nu, men kanadensiska laget väl samlat den här gången också. Ja, hon tillåter inte så där jättemycket, domaren. Det är lite små hugg och slag så blåses det av. Och Everton brukar under de här dagarna vi har varit här dragit mycket publik också. Vi ser finalen alltså i. Att man inte allt för petig. Ser ofta vana vid att spela vi med att de smälls på med bollen och gör så rätt bedömning och tar de rätta besluten och krånglar inte till det när det... En avbrytning här i varje fall. Det är där av Kjellman. Englund. Englund som går på skott, men utanför den är lite obalans. Englund ändå en av spelarna som försöker ta tag i saker och ting lite. Normalt, men dagsformen var inte så där på topp när det gällde behandlingen av bollen och förmågan att skapa målchanser med sitt spel. Men insatsen, attityden, den ska de ha högt betyg för. Ellen Sandin-Örnell höjer åtminstone tröstpriset, och man ser lite spridda lenen här. Det är svårt att inte le när man håller i en pokal på något sätt.